Låt mig presentera den nya och förbättrade Hoppa och ducka. Världens första uppslukande dataspelsupplevelse. Hörru Furb, slå på strömmen! Va? När man har sugit in i spelet via digitaliseraren... Okej, vad händer här? Jag försöker torka håret! Jag är ledsen över strömmen, Candice. Furb är borta och kolla säkringarna. Jeremy, kom hit nät och... Helt nu! Hallå, vart tog ni vägen? Vi står ju kvar här. Det är du som är inne i spelet. Vadå inne i spelet? Wow, coolt! Ni måste hjälpa mig ut härifrån! Jag måste göra mig i ordning! Vi har designat olika världar som du måste ta dig igenom för att komma till bossen. Men vet du, du behöver bara fortsätta till höger. Kan ni inte bara trycka på någon knapp så jag kommer dit nu? Vill du ha fuskkoder? Nej, såna kör vi inte med. Hoppa och ducka bara. Inte nödvändigtvis i den ordningen. Du ska göra det som du tycker stämmer bäst med höjden på den flygande frukten. Och vad menar du med det? Ducka! Nu springer du! Ducka! Okej, du kan försöka hoppa här. Ducka, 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 ducka! Okej, sluta ramla. Sluta ramla. Ish. Vi kanske ska gå in och hjälpa henne. Oroa dig inte, Candice. Nu kommer vi! Man kanske borde kalla det hoppa, ducka och blås. Oj, vad är det här? Ja just det, Candice har hårtorken med sig. Vi följer efter förödelsen. För mer av sånt här, titta på Disney Channel.